Ja, men då har vi kommit till min favoritdel här då. Då ska jag visa vad jag har för hjälp här. Så att det här är mitt favoritrum. Här inne har vi mina små fnissar då som hjälper mig med diverse projekt. Ja, hej och välkommen till det tredje och sista avsnittet av Fjul med Fernst. Jag är Fernst, men mina vänner brukar kalla mig för Hacke Fernst. Idag, då ska vi lära oss att programmera. Jag tänkte att vi skulle skriva ihop ett litet spel, men det kan ju ta sin tid, så att... Men, varför ta den logiska vägen när man kan ta så många andra? Farkus, ska jag göra så här? Men vad fan är det nu då? Varför har du tagit den här bilden för? Ja, men ska vi skriva vidare eller kolla? Det går ju asbra. Så. Tack. Men Fernst, det där är ju inte jag va? För helvete, Farkus! Fan! Watch out! Fan, är någon med klockan eller? Det är riktigt verklighetstroget där. Kolla, här kan man vara. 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 Fan, nu dog jag. Ja, jag har förberett lite här och fixat. Och som ni ser här så har jag... Kolla, man kan ha lite små semlor här som jag har sparat ihop. Så att det här är då mitt lilla spel. Det känns som att det kommer bli riktigt jävla lukrativt. Fjulen är inte slut än. Inte? Kom. Jag tror vi kanske har något som kan pigga upp dig. Nej, men vad kul. Åh, vad härligt. Tack. Här ska du få solglasögon. I'm the invisible man. I'm the invisible man. I'm the invisible, invisible, invisible man. Ni Fernst, har du visat att du gillar fjulen lika mycket som oss? Så nu är du en riktig reiselighter. Och reiselighter gillar disco. Fernst out. Ser så lätt som det att vispa grädde om man verkligen vill. Testa ska ni se, så det är inte så svårt. Och till er då som tänker att ni kanske inte har tillräckligt mycket tid att vispa grädde, så undrar jag lite grann, vad gör ni med all tid egentligen? Det är inte så att man får en pott i slutet av livet som säger: du har sparat in 10 år, du får leva 10 år längre. Livet pågår ju här och nu, och det är ju vi som är livet. Så det är ju bara att vispa grädde.